gitu. Ja, då hälsas ni hjärtligt välkomna till kvällens match i basketligan. Till att börja med ett riktigt gott 2016. Jämtland tar idag emot ärkefienderna får man väl säga. Nämligen Sundsvall Dragons. Vid min sida idag så sitter Stefan Hellgren. Mångårig spelare i såväl Luleå som i Jämtland. Numera så är han pappaledig och bisittare här hos mig. Jag som heter Lennart Obring. Tillsammans med vår tekniker Patrik J. Bjurström så ska vi försöka att bjuda er på bra bilder härifrån Östersunds sporthall. En sporthall som ju är under lite uppbyggnad till den nya hallen som ska vara klar. Och det kanske du vet Stefan när den ska vara klar. Det är nästa höst. Ja, exakt. Jag tror att de ska bli klar så att Jämtland Basket och alla övriga idrotter kan spela här till hösten. Ja, och det kommer att bli en toppen anläggning som vi har sett fram emot under många herrans år här i det så kallade tegeltemplet i Östersund. Ja, de här lagen har ju mötts en gång tidigare. Ja, de har mötts två gånger den här säsongen om vi ska vara riktigt noga. De var en vänskapsmatch först där Jämtland vann. Och sen den första matchen i ligan i oktober så vann också Jämtland på bortaplan. Och det är inte allt för ofta man brukar göra det. Jag vet inte, har du varit med och upplevt det någon gång Stefan? Att ni har slagit Sundsvall nere i deras gryta? Det har hänt ett par gånger, jag har gjort det. Vill jag minnas. Men inte allt för ofta. Så att, en sån vinst är ju otroligt bra. Sundsvall är ju erkänt svår att slå i Sundsvall. Så att, det var en mycket bra insats av Jämtland vill jag minnas. Så det hade ju skadat Dino Sinak stor betydelse i slutet på den matchen. Ja just det. En Dino Sinak som tyvärr fortfarande är skadad i sin fot. Men nu är det nya förutsättningar, det är nytt år och man är nog säkert riktigt revanschugna i Sundsvall. Och vi kan väl höra med Sundsvalls gigant får vi nästan säga, nämligen Charles Barton som jag träffade här nu under uppvärmningen. Ja, Charles Barton, Sundsvall som alltså är revanschsugen. Och Sundsvall, de ser ut, Stefan, att komma med ett fullt ordinarie lag medan däremot så verkar det vara några skadade i Jämtland. Precis, det är väl lite grann som det har varit hela säsongen, känns det som att Jämtland alltid har haft någon eller några killar som inte har varit helt kuranta. Och
Det är klart att det är jobbigt som lag att hela tiden tvingas rotera i roller kanske och kanske inte alltid få göra det som man allra helst vill göra på planet. Så man får göra något som någon annan egentligen gör. Ja. Hur som helst, i Jämtlandslaget så verkar det vara så att Dino Sinak inte kommer till spel. Inte heller Anton Koblak Berglund. Och det är också tveksamt för Jan Budet som jag misstänker är borta också från den här matchen. Och det här är ju en liten åderlåtning för Jämtlandslaget. Det gäller fan att kliva fram helt enkelt. Det brukar kunna vara den effekten brukar kunna bli när viktiga spelare är borta, att andra kliver fram. Ja, just det. Och innan matchen nu, vid uppvärmningen, så fick jag tillfälle att prata med Jämtlandskaptenen då, Niklas Larsson. Faktiskt så glömde jag en Eliasson i Sundsvall Brännäs här. Vi ursäkter så för nummer 12, Daniel Eliasson. Pardon. Basket ikväll. Vi börjar med vårt ungdomslag som springer in. Östersund Basket, Storsjö, pojkar födda 0304, tränad av Anders Burborg, Lena Bäckman. Niklas Larsson i hemmalaget då. Samtidigt som man håller på att byta ena nätet på en av korgarna som var trasigt. Men vi hoppas att det ska inte behöva fördröja matchen. Vad tror du, Stefan? Nej, det tror jag inte. Vi har rutinerade vaktmästare här i sporthallen, så det ska nog inte bli något problem. Det går nog att fixa, ja. Sundsvallslaget är presenterat och som vi sa från början att de ställer ut till redan mangrant. Nu kommer presentationen utav Jämtlandsspelarna med nummer 4 då, ungraren Chavo, som har varit väldigt lyckosam. En mycket nyttig spelare både fram och tillbaka. Men nummer 7 spelar Gustav Hansson. Sen har vi då en av de mest lovande spelarna i svensk basket, nämligen Anton Koblak Berglund, som annonseras i alla fall. Jag trodde att han inte skulle komma utspringandes. Det verkar... Ja, det är Olle Lundqvist, precis som jag pratade om. En ung kille, född 99. Men spås en lysande framtid. Ja, helt klart. Väldigt, väldigt duktig spelare redan nu. Och förhoppningsvis kommer det bli ännu mycket bättre än så här. Ja. Ja, men nummer 11, Nagy White, som har kommit igång mer och mer. Den viktig center i Jämtlandslaget, den här amerikanen som jag tycker har blivit bättre och bättre för varje match. Och han behöver vara bra för att hjälpa sig. Och så har vi då den lilla garden, Corin Henry, som ju är en fröjd att skåda med sin snabbhet, sitt skytte och fantastiska spelintelligens. Nummer 13 sedan är då Niklas Larsson, som jag nyss pratade en pratstund med. Det är lika då kapten i laget. Men nummer 15 så kommer då den lille mannen, 217 centimeter. Nej, Mattias Markusson, 217 centimeter. Och också en mycket lovande kille som är född 96. Det är en påläggskall i svensk basket. Nummer 21, Jakob Andersson, en duktig trepoängsskytt. Stefan Sivkovic med nummer 24. Och så ska vi väl se då om Jan Pojdet med nummer 31 kommer på plan i alla fall. Men
Man har påkallat att han ska vara skadad, men han kan åtminstone springa lite grann. Inte några rapporter om någon handskada där. Vi får väl se om han ser det eller inte. Ja. Det, är väl, det kan vara så att han behöver byta om för att de inte ska, för att de ska ha 10 spelare med i matchprotokollet. Antalet i matchprotokollet, ja. Ja. Nu börjar han på att vara klar även med nätet. Och traditionsenligt i sporthallen så spelar man då Jämtlandssången, som är populärt inslag, det tycker alla, även alla motståndarlag faktiskt, som tycker att det är en väldigt fin inramning man har med Jämtlandssången. Sången avklarad och domarna hade strax tryckt upp 3 fingrar i luften och blåsa. Men och det nya nätet är på plats. Ja, vad har du för förväntningar på den här matchen nu idag, Stefan? Jag hoppas verkligen att det blir en jämn match som så många andra här inne. Kanske inte jämna supportrarna, men för alla basketälskare så hoppas det blir en jämn match. Där vi får se bra individuella insatser och bra lagspel också. Nyckeln för att Jämtland ska kunna resa sig efter smällen i Nässjö, vad är den då? Är det försvarsspelet framförallt? Men det tycker jag nog lite sådär klyschigt sagt. Just att de på en halvlek så tror jag att de höll Norrköping på samma poäng som Nässjö gjorde på en quarter, på första quarter. Ja. Så att, och där förlorade man ju mer eller mindre matchen, så att det gäller att inte gräva sig allt från början. Nej. Och Sundsvall har ju en hel radda med duktiga skyttar som man måste passa upp. Men det finns ingen speciell egentligen att markera och ta hand om. Charles Parton har ju varit väldigt framgångsrik. Bardingsson är ju duktig. Så att, ja. De har ett väldigt kompetent lag. Som de ser ut att, jag har inte sett dem så hemskt mycket, men de ser ut som att de vet vad de vill göra och de vet vad de söker efter. Det gäller att hålla koll på Charles Barton som har haft en helt otroligt bra inledning, eller första halva på den här säsongen. Så vi får se om det håller i sig här även efter nyår. Och när jag pratade med Charles så varnade han ju lite grann för att vi skulle titta lite extra noga på nummer 5, Ryman Willis. Garden är amerikanan som ska vara, ja, lite grann utöver det vanliga. Så det återstår väl att se. Ja, vi får se. Ja. Vi närmar oss i alla fall uppkast och det ja, ja. Och det lär väl vara samma sak som Tommy Hansson gör med sina grabbar i Sundsvall. Ja, men jag skulle tro det.
de gör. Ja. Det är klart att Sundsvall är hemma starka, så att de ser sig nog själva att vinna alla matcher på hemma. Ja. Men å andra sidan, Jämtland är också ett hemma starkt lag. Ja, precis. Så att, ja, jag hoppas det blir som du säger, en jämn och bra match. Där de är domarna borta vid kommissarien Ulf Öhrman och diskuterar någonting, men det ska väl inte vara så långt bort att man blåser igång nu. Misstänker att det kan vara någonting med statistiken, att det är något som kanske inte är som det ska. Det kan vara så, ja. Ja. Ska vi se vad Sundsvall inleder med för spelare. Charles Barton ser jag i alla fall där, och Bardingsson finns på plats. Där finns också William Guterius och även den nya spelaren man har i Kalve, Ernest Kalve. Ja, det är en spännande lettisk kille. Lettisk spelare, ja. Jag har tyvärr följt Sundsvall för lite för att exakt veta vad han är duktig på, men rapporterna som jag har fått är att han ska vara väldigt allround och en ledare. Ja, ja. Och sen är det Raymond Willis då, garden här, som just Charles Barton berättar om lite grann. Och Jämtlands del så ställer man upp med Chavo, med White, med Niklas Larsson, med jag tror faktiskt att det är Jakob Andersson, jajamän, och Corden Henry som är i första line här idag. Det betyder nog att Jan Pudet inte kommer att spela. Nej, det har du nog helt rätt i. Ja, Nadia White och Guterius, William, ska sköta om uppkastet i alla fall. Jag tycker Guterius är mycket längre ut än White, och du ska skilja 2 centimeter mellan de här. 2,03 mot 2,05. Kanske lite smalare, kanske det som gör. Ja, det kan vara så. Ja, nu har domarna och kommissariatet fått ordning på grejerna tydligen, för att nu ska det bli match. Fall, landar uppkastet. Bergson till Barton. Guterius. Vi ser på Guterius här. William. Barton på kort. Ja. Williams. Guterius sätter en trea direkt. Jämtland och Corin Henry. Kalve spär bollen, går till Åsten och stoppar i 2 poäng. Ja, bra start för Sundsvall. Så långt. Det var nära att Willis hade snott åt sig den där bollen. Ja, visst. Det var en bra block. Det såg inte ut som att den var helt ren härifrån, men det var säkert det. De har stod ju totalt betydligt närmare än vi gör. Precis. Då svarar Karin Henry med att sätta sin första trea i matchen. Sundsvall då. Willis. Bergson. Mm. Ja, det var tydligt så att det var Guterius som var på den bollen, så att det blir Jämtlands boll. Sätter vi upp med en liten 2-2-press här. Sundsvall, eller en 2-2-1 kanske det är till och med. 2-2-1 här. Thank you.
18, Kalve testar en trea för kort. I tur tar Niklas Larsson och Jämtland till anfall. Vill de isolera Nagy här? Ja. Elis, stegfel. Jajamän. Stegfel, Jämtlands mål. Sen de sätter upp den här pressen. Det gäller att Jämtland inte blir passiva här. Du får tappa för mycket tid på skottklockan. Ja. Två poäng ytterligare på Karin Henry, hans femte poäng då. Men precis det där Sundsvall inte vill med den här pressen. De vill ju... Nej, precis. De vill sakta ner Karin Henry så han gör sig av med bollen tidigt så att han får upp fart. Ja. Det var en foul där på Niklas Larsson. Matchens första foul. Jag känner nog att han hamnade lite i fel läge där, så han tog den snabbt. Ja, han gjorde det. Charles Barton lägger i två poäng. Fastboll då, Willis till Guterius. Långt över till Kalve som drar rätt in och bara stoppar i två poäng. Hans fjärde poäng i matchen. Alldeles för enkelt. Ja. Kalve. 18. Ja, där är han vaken på Karin Henry. Han är kvick. Nu är det gräset nära 5 sekunder. Barton. Trocknar sig igenom och stoppar i ytterligare två poäng. Hans fjärde poäng i matchen. Kommer nog så mycket höga screens för Pyckorulls med Barton. Ja. Genom hela matchen. Det är väl läge för det. Larsson, Henry. Willis sätter i en trea. Hans första i matchen. Matthew White, 2 poäng. Dessutom ett bonuskast som har varit faulad. Det var vaket av Chabot där. Att, ja, det var det. Att se att, skjuta, ja. Ja, men precis, att White hade Barton under korren, ja. På ryggen. Så då, det var tjänstefel och inte passa. Ja. Bort. Oj. Ja, snyggt spelat in till Kalve. Som där gör sina sjätte poäng i matchen. Kalve, Jämtland tar timeout. Och ja, det är en duktigt nyförvärv de har fått där, Sundsvall. Ja, han är duktig. Han har fått göra några enkla här i början också. Det kan vara bra för
brukar kunna vara bra för självförtroendet så här i början på matchen att få några enkla. Ja. Sen är det väl faktiskt Charles Porter som ligger bakom. Det mesta, ja. I alla fall inledningsvis så tycker jag att man ser att han har mycket förtroende att skapa och göra mycket för Sundsvall. Så att, det ser... Ja. Han gör det bra. Verkligen. Vi har 4.43 kvar utav den första halvleken. Ställningen är 9 Jämtland 16 för gästande Sundsvall. Se om det är några eventuella byten på gång i de båda lagen när det är dags att sätta igång spelet igen. Markusson är på väg in. Ja, och även Gustav Hansson kanske. Markusson är på väg in, ja. Och även Gustav Hansson. 2-2-1 press här igen av Sundsvall. Ja. Se hur jämnt han löser det. Inte så bra denna gång, tyvärr. Där måste nog Jämtland komma på någon lösning på. Ja, det gäller att alltid ha en pass så att man kan passa bakåt. Man måste alltid ha en ett alternativ bakåt om det inte går att passa framåt. Sundsvall har då Eliasson kommit in också. Som är bakom. Eliasson. Marinsson till Barton. Barton testar. Skjuter kort. Får den här nu. Och så har Eliasson som åker på en foul här. Det är en sån här foul som man säger är bra foul i de här lägena. Ja, det är en bra foul. Spelförståelsen ser också att vem det är som har bollen igen. Att Corn Henry kommer troligen göra poäng när han har full fart vid halva plan redan. Så att, bra foul av Eliasson. Eliasson. Mm. Så Jämtland behöver ett bra anfall här känns som 9-16 här i början. Och... Det känns som att Sundsvall står i en zon nu också. Det ser så ut, ja. Nej, det var för genomskinligt, jaha. Poäng för William Gutierrezsson. Hans sjätte poäng i matchen. 2-2-3. Jämtlands skytte har inte varit utav bästa sort så här långt. Nej. De får inte riktigt snurr på bollen tycker jag. Den behöver både gå in och ut. Bollen måste komma ner på djupet sen då komma ut för då får man ett mycket bättre skott. Man får försvara att röra på sig lite mer. Ja. Ja. Chavo byter Jämtland. In kommer White igen. Effektivt försvar i Sundsvall. Ett tvärstopp. Eliasson, 3 poäng. Nu rinner det iväg här, Stefan. Ja, det... Sundsvall får öppna skott. De attackerar kåren och får öppna skott. Och de har bra skyttar. Ja. De har ingen, de kanske inte har någon sån här superskytt som många andra lag har som...
Micke Lindqvist eller någon sån här, men de har stabila skyttar och de drar i skott om de är fria, vilket de är i det här fallet. Ja, och det har ju definitivt inte Jämtland gjort idag. Nej, de har, jag tycker att bollen är lite för mycket, det tar lite för lång tid innan man har bestämt vad man ska göra. Och man ser lite tveksamma ut och kanske lite likt Nässjö-matchen också, tyckte jag. Lite trevande ja. Start sådär. Ja. Det gäller att det inte rinner iväg för mycket, för då kan det bli jäkligt jobbigt. Ja, 2.50 kvar utav den här första perioden och underläge 9.22. Och definitivt så är det Sundsvall som sitter i förarsätet. Ja, helt klart. Ja. Jesper Elias har kommit in för Sundsvall också. Ja. Då kan vi ytterligare Karin Henry. Nionde poäng i matchen. Vi ser höga skrinen här igen. Ja. Så hittar de en skytt. En trea där på Jesper Eliasson. Två poäng i Jakob Andersson. Bäringsson stångas med Mattias Markusson. Rutinerat av Bäringsson. Ja. Mattias Markusson, hans första fall. Och Bäringsson på straffkastlinjen för två kast. Rutinerat. Bra spel av Sundsvall. Mycket bra. Ser ut att få det de vill ha. Kommer Pickerull på toppen igen här för hitta en skytt. Ja. Och returerna är de kvickast på också. Nej, det måste hända någonting där nu att ingen annan som gör någonting, så sätter jag väl en trea själv och säger Charles Barton och mycket riktigt. Hans sjunde poäng i matchen. Det är intressant att se deras procent här på tre poängarna. Alltså. Jaha, där hittar han en foul på Jesper Eliasson, tror jag det var. Nähä, det var Charles Barton som fick sin andra. Då byter man ut honom och Bäringsson. In kommer då André Nilsson och William Guterius som kommer in istället. Det var tydligen med fingertopparna där. Ja, han tror jag prickar lite benet där. Ja. Henry missar.
retur Sundsvall som får väl mycket enkelt in till André Nilsson som stoppar ut ytterligare 2 poäng för Sundsvall. Ganska bra foul igen av Sundsvall där. Ja. De hade en foul att ge här innan det började bli lagfoul. Så att, och där ljuder signalen efter den första perioden. Och, ja, de har samma siffror i båda lagen, men det är en viss skillnad. 13 Jämtland, 31 Sundsvall. Ja, precis som de omkastade. Ja, det är ju framförallt det att Sundsvall får, slår sin kille väldigt lätt. Via pickorull eller bara några svingpassar så känns det som att någon är öppen och de sätter sina skott. Det ska bli intressant att se som sagt hur de har skjutit, men de kan inte ha missat många skott idag. Nej, jag tror inte det. 3 poäng styrning. Men är det så att Sundsvall som är bra tycker du, eller Jämtland som är dåliga idag? Är det en kombination? Men som vanligt är det nog kanske en liten kombination. Jag tycker att Sundsvall spelar bra. De spelar kontrollerat, de ser ut som att de får vad de letar efter dem. De ser ut att veta vad de ska göra helt enkelt. Jämtland hamnar lite grann på efterkälken tyvärr. Ganska mycket i vissa gånger. I anfall så tycker jag att Jämtland inte riktigt få koll på bollen och de får ingen fart och de ser lite tveksamma ut. Ja, ja det är... kan som vara, ja. Ja, vi ska alldeles strax till den andra perioden då. Och intressant att se som sagt på statistik om vi får upp den här. Hur Sundsvalls skytte har varit, misstänker att det har varit nästan... Ja, jag tror att de kanske har missat 2-3 skott på tredjepoängslinjen. Ja. Jag tror bara det är Willis och Bergson som har missat. Ja. Tietoskottet, det tar vi i första timeouten i den här kvarten, bara så ni vet. Jämtland och anfallet här. Olle Lundqvist har bytt in också. Ja. Gustav Hansson, Schabo är med. Niklas Larsson. Offensiv foul på Schabo. Jaha. Screensättning. Ja. Offensiv foul. Så Schabo. Jag kan man få ner lite att det kanske i alla fall är 10 poäng nu här i halvtid, så då är man nog med i matchen. Men... ja, det vill nog till det. Man är under med 18 just nu. Olle Lundqvist då. Lugna ner det hela. Markusson. Gustav Hansson. Niklas Larsson. Kort. Tufft skott. André Nilsson stoppar ytterligare 2 poäng. Hans fjärde. Schabo, Lundqvist. Hansson. Ett ganska bra skott ändå. Han ja. Rör lite på bollen och det är ett öppet skott. Ganska tufft för studs, men... Eliasson, Nilsson, Willis. Gustav Hansson. Så har vi då Willis som... missade, ja. Synd att han missade Schabo där i tidskronor som fick sin kille på ryggen. Och på ring Willis.
Jämtlands boll vid sidan. Jämtland byter in Corn Henry och G. White. Han har sköt 55% från trepoängslinjen i första kvarten här. 55. 6 av 11. Ja. Nej, bollarna vill inte i på Jämtlands del. Andrew White, 2 poäng. Ja, Jämtland behöver få upp lite energi här nu. Få med publiken och göra några bra saker här nu i början på andra perioden. Så att det... Men det kan egentligen vara lite grann vad som helst. Det kan vara en foul eller det kan vara en block eller en dunk. Eller... Ja. Ja. Det var i alla fall en rejäl foul han satt in där, Nigel White. Hans första matchen. Och Ryman Willis upp på straffkastlinjen för att lägga 2 straffar. Raymond Willis. Den första. Ja, de skjuter bättre på 3 poäng än en straffkast hittills. Ja. Sitter där mot den andra och gör sina 4:e poäng i matchen. Corin Henry då. Ska vi se om han får lite fart på Jämtlandslaget här. Chabot. White. Chabot klarar den. Ute i Warren Henry. Han sätter ut 2 poäng. Hans 11:e poäng i matchen. Han tog nästan det svåra skottet i det läget. Han kommer upp 2 här. Han är ansikt istället för en fria till igen. Plus ett straffkast. Det var Willis som fick sin andra foul i matchen. Och ser vi en liten tendens till att det kan vända till lite grann. Ja, det är ju Corn Henry som gör det här lite på egen hand just nu. 13 poäng av 21. Så någon fler behöver kliva fram och göra poäng. Sundsvall kommer att korrigera och stoppa en allt mål på Corin till slut. Så att, någon fler behöver kliva fram. Men det är, hittills har Corin gjort en väldigt bra match. Ja, verkligen. Han är väldigt bra när han slår sin kille och kommer in i färgen eller i tredjeskursområdet. För då har han så många alternativ och han är även bra att skjuta precis som de små halvkorta hoppskotten. Som är. Han är tuff att slå när han får upp farten och kommer ta sig förbi första spelaren. Ja. Och det är Sundsvall naturligtvis fullt medvetna om så att... Ja, de har garanterat gått igenom honom på scouting-rapporten. Absolut. Det är vi helt övertygade. Ja, ja. Ska vi se om Corin även sätter i sin straff, bonuskastet. Han drar bort honom in igen. Tappar bollen, men Gutierrez tog hand om den. Tre poäng, Niklas Larsson.
Bravo åker på sin andra paus. Han går lite hårdhänt fram emot Kalve här tydligen. Ja, det var inte bra. Han har haft en liten tung start. 0-3-2 är han. Ja. Eller 0-3 från golvet är han. Mattias Markusson. Hittills i matchen. Han har haft en lite tung. Ja. Utfall då. Morton. Nu kommer höga pickarull här igen. Ja, det är läge för det. Morton lägger i 2 poäng ytterligare. Charles Morton. Hans 9:e poäng i matchen. Ja, det är bra. Ja. Det är en bra pass av Corin faktiskt. Det är lite synd han inte fångar. Han var inte med på det där riktigt, Mattias tydligen. Ja, Sundsvall till anfall då. Barlingsson, Kalve. Andersson. Barlingsson. Det är egentligen lite ordning i försvaret här. Ja. Andersson. Kort. White tar i turen. Försöka attackera. Bra pass igen. 2 poäng, Nadie White. Hans 6:e poäng. Tycker de ska försöka attackera Charles Barton lite mer. Den som håller honom. Men nu hamnar han på korgen. Han har trots allt 2 foul. Så om han får en tredje här, då måste han sitta. Precis. Ja. Hans 16:e poäng i matchen och Hurtfurt är vi nere på 7 minus nu för Jämtland. Ja, det går fort. Det går fort. Det går fort. Ja. Jag sa att de behövde komma ner till 10 innan halvtid. Ja. Allting är ju, det är klart att det är bättre att vara under 10 också. Ja, visst. Nej, men det går fort. Det handlar bara om några små misstag här och där och så blir det en 7-0 eller 8-0 run sådär. Så att då, ja, det går fort. Det är lite tjusning med det här, den här idrotten. Ja, det är det. Definitivt. Vi har 4:20 kvar utav den här första halvleken när vi nu har då timeout. Och underläge 7 poäng för Jämtland. 29 mot Sundsvalls 36. Jag tror att Sundsvall kan eventuellt nu hitta på att spela någon form av box and one eller någonting här på att 4 stycken spelare spelar zonförsvar, skydda korgen och sen spelar en spelare då som är lite fri, duktig på att spela försvar på Corin Henry här och försöker se till att inte han får bollen överhuvudtaget. Sundsvall då med Barlingsson, Eliasson gånger 2 och Kalve Barton. Och just Kalve på Corin Henry. Sin första foul i matchen när han... Den är lite onödig. Ja. Jag förstår att han vill att Charles inte ska få bollen, men... Ja. Ja. Nu hade inte han någon paus i tider så nu gjorde det inte något. Eliasson sätter i 2 poäng. Daniel Eliasson, hans 5:e poäng. Steg fel. Ja. Det är Reynolds ball, Vitintan, Magnusson ut, Schabo in. Kommer Sundsvall, Charles Barton, Daniel Eliasson, Magnusson, Kalve. Ja,
Eliasson skottar igen trea till. Daniel Eliasson, 3 poäng. Den faulen vill man inte ha som Nej. Tränare på halvplanen. Man har lagfaul. Kanske och ens bästa spelare. Ja, det är precis det. Känns bra. Nu kommer han troligen att få byta också, kan jag tänka. Ja, misstänker det. Barton sätter i där sin 10:e poäng i matchen. Han sätter det första straffkastet. Och där kommer också det 11:e poängen på hans sida. Ja, vi vill byta då. Det är en liten chansning att ha inne Corrin här och Chabo, kan jag tycka. Får de sin tredje innan halvtid, så där det är besvärligt att spela med 3 fouls i hela andra halvlek. Ja visst. Det är poäng Corrin Henry. Svar betalt kommer det från Charles Barton, en trea där också. Det är en liten poängtävling mellan de här två herrarna. De är i och för sig bästa poängplockare i respektive lag också. Ja. Och ingen foul där nu, Corrin. Nej. Det är Kalve. Bergensson. In till Eliasson som snyggt stoppar i 2 poäng. Och gör sina 50 poäng i matchen. Bra passning av Bergensson. Ja. Nej, det går. Ja. Och det är Eliasson som fick en foul. Nej. Det var Bergensson som fick sin först. Jag kan förstå Bergenssons frustration med den där faulen. Ja. Han har fått 2 snabba nu på 5 sekunder. Fjärde lagfall. Ja, och fjärde lagfall för Sundsvall. Vi har 2:04 kvar av första halvlek. Mattias Magnusson. Fantastiskt bra spel. Ja, det var det. Bra passning med baket av. Ja, nu är det en gata där. Ut till Bergensson. Skjuter, missar den. Niklas Larsson tog. Retur. Eller en boll. Och det visar sig att det är Sundsvall som kommer att få den bollen. Och en situation som ger bollen av för Rennes. Sundsvall Rennes. 1:34 kvar av första halvlek. Jämtland behöver få ner det här till 10 nu ungefär. Någonstans där i krokarna så att det inte... Så att istället för... Vad är det nu då? Nu är det 14. Så det inte blir 18 istället. Ja. För en stor skillnad. Vad har vi där? Jag kan se foul på Kalve, tror jag. Ja. Armbåge. Ja. Offensivt mål. Ernest Kalve. Jämtland då.
veckan han har gått. Ja. Det är viktigt att Jämtland får stopp de här. Sundsvall har väl troligen två anfall. Det är att Barton kommer in i tidsområdet nästan ja. Hela tiden. Ja, det blir jättejobbigt för Jämtland måste kollapsa. Och Sundsvall har ganska bra spacing så att Charles hittar bra passningar utifrån. Hela tiden. Ja. Utifrån tidsområdet som gör att Jämtland hamnar i en form av obalans hela tiden i försvarsspelet. De gör det. Då har vi Calvin på straffkastlinjen då. Gör där sina sjunde poäng i matchen. Och även ett åttonde poäng. Jämtland då, Gustav Hansson. Testar. Boll i och ur korg. 30 sekunder kvar av första halvleken. Och så fick han ta den. Ja, det jag tror jag var lite. Jag ska väl ha ett skott här då. Och där gick signalen. Förkunnar att ställningen i halvtid är 34 för Jämtland. Det är 50 för Sundsvall. Och det är alltså minus 16 poäng. Man vann perioden med 2 poäng Jämtland. Men det är alldeles för lite. Ja, det blir genast mycket svårare nu när det är 16 upp istället för kanske 10 eller 8. Eller. Det kan lätt rinna iväg nu till att det blir 25 eller 22 eller 23. Ja, ja. Som helhet, första perioden, eller första halvlek, rättvis Sundsvallsledning. Varit det bättre laget i stort? Ja, det tycker jag. Charles Barton styr och ställer väldigt bra. Ja. Ger sina lagkamrater bra lägen och gör att Jämtland hamnar lite i scramble hela tiden egentligen i försvarsspelet och får rotera mycket. Så att det gäller att hitta ett stopp här för Sundsvalls höga pick och rollspel med Charles Barton. Ja. Det säger han, experten för kvällen Stefan Hellgren och Lennart Torbring heter jag. Vi kommer att ta en liten paus härifrån. Men eminente tekniken Patrik J. Bjurström kommer att servera lite highlights under de här dryga 14 minuterna innan andra halvleken börjar. Viktor Liljesköld, Lena Bäckman, Ida Nyberg som vi gärna vill att ni kommer in. Och sätter korten. Viktor Liljesköld, Lena Bäckman, Ida Nyberg. Okej, vi har alla tränare på plats. Vi låter väl Viktor börja, tycker jag. Vi skjuter alltså tills vi har en segrare som får fortsätta i sista kvartpausen. Viktor missar, ska vi ta Ida kanske då? Lena avslutar första omgången, sätter det skottet så. Det var det klart, men det var det inte riktigt då, utan vi kör bara gång till Viktor. Ida Stur. Jättenära. Lena.
också riktigt nära. Vi får en omgång till. Viktor sätter lite press nu på Ida och Lena som måste sätta sina skott. Ja, riktigt nära för Ida. Lena har chansen. Vi har alltså en vinnare. Vi tackar Lena och vi tackar Ida för att ni var med och lekte och spelade med oss. Och så hälsar vi Viktor välkommen tillbaka till den sista kontekorsen från straffkastlinjen, förlåt, från mittlinjen för 25 000 kronor i T-tokskott. Några snygga spel från den gångna månaden då under vignetten topp 5. Och vi hoppas att vi har mörkt nog i handen för det. Vi tänkte visa några sådana klipp på skärmen samtidigt som det är ljust nog för er att fika och umgås här. Håll till godo! De här klippen läggs alltså ut kontinuerligt på Jämtland Baskets hemsida.
ballongen och värma upp, så får vi att förbi åskådare lämnar banan fri så att vi slipper olyckor här ute. Östersunds hem. Lite stats ifrån första halvlek. Sundsvall Dragons kan man säga är steget före. Både poängprotokollet och de flesta. Ja, välkomna tillbaka då efter den här pausen. 53% i första halvlek. Andra halvlek ska den strax starta med en klar Sundsvallsledning så här långt efter den första halvleken. 16 poäng, 34 Jämtland, 50 för Sundsvall Dragons. Har vi 8 för Jämtland och 4 för Sundsvall Dragons. Och Jämtland. Sundsvall startar upp med Willis, Guterius, med Bergson, med Kalve och med Charles Barton. Jämtländska spelarna har inte kommit in på banan än, men ser att vara Chavo, Niklas Larsson, Jakob Andersson, Nadja White och Corin Henry som ska starta. Nu har vi spelat igång. Till Henry, Niklas Larsson fri, provar och skjuter. Men, ja. Bra anfall av Jämtland, såg ut att få det de sökte efter en av lagets bästa skyttar. Exakt. På trean. Viktigt att Trabbo inte drar på sig någon tidig foul här. Jämtland till anfall då. Henry, White. Det är bra försvar av Bergson, alltså en stark står upp bra, får White att ta ett ganska tufft skott. Ja. Efter många dribblingar. Kalve. Bara springer rakt igenom. Ja. Det är små poäng. Hans 10:e poäng i matchen. Ja, det är 2 poäng. Han har gjort 5 layups sen. Ja. Gerke inte var så himla nöjd med det där försvarsspelet av de stora grabbarna egentligen.
Nej. Skulle ha bytt den där screenen rakt av. Ja, då har vi foul. Tittar den på Willis som redan har två får där sin tredje foul. Det var nummer 11 som blev kall. Va? Det var nummer 11 som fick den. Ja, det var ju konstigt. Ja, det var. Det var ju Willis som var där och... Ja, han var där och flaxade lite grann. Ja. Jag tror att han kanske hade någon knuff där i sidan. Ja, White får ställa sig på träna straffar hela måndagen här, tror jag. Ja, jämfört med 0 av 3 här. De har skjutit väldigt få straffkast och det har inte satt en enda. Och det är klart, det kommer att straffa sig i längden. Vi ska tydligen klaga lite mer här, Stefan, som sitter om. Ja. Vart ut Marcus och in för Jämtland. Sundsvall då, Bergson, Willis, Barton. En lysande passning där. Ja, bra pass. Ja, det var det. Ett svårt läge, ja. Det är på Bergson. Sin tredje foul. Tredje foul. Lidl Bergson. Ja. Owen Henry. Ja. Så. En lite låg passen, han får den lite vid knäna, så han måste böja, de här långa kropparna måste böja sig ner, då blir det, då kan det bli lite problem. Det är tydligt att det var, oj, Willis. Tufft skott. Ja, sätter tvåan, hans sjätte poäng. Vi pratar lite grann, Sundsvall har otroligt bra spridning i sin poäng. Ja, verkligen. Det... Alltså, alla som har varit in på banan ut poäng. Och... Så det är Bergson som har gjort minst. Han har gjort en poäng och han är ju... Normalt en... Fantastisk. Niklas Larsson i alla fall stoppar i två poäng. Hans femte. Så det är otroligt bra spridning av Sundsvall. Ja, verkligen. Det... Bergson hörde vad du sa. Då gör han två poäng på en gång. Dessutom ett extra kast. Kanske inte riktigt den start egentligen hade väl haft. De hade haft lite mera fart, tror jag. Och lite mera, ja. lite snabbare spel här i början. Och fått igång lite. Fått igång benen och fått igång publiken. Och... Mattias Markusson, större kast. Bergson. Bergsons fjärde poäng då. Ja, det är mycket snyggt. Oj, oj. Aj, aj. Aj, aj. De stukar foten eller de har vridit till knät. Charles Barton, det där såg inte bra ut. Jag satt om det är någonting. Inte är någon fara med honom. Sundsvall är ju tidigare år som haft ett mycket bredare lag än de har i år. I år de är lite bräckare för skador detta år än de har varit tidigare. Om Barton skulle gå sönder skulle det vara ett enormt avbräck. Ja, där åkte Karin Henry golvet utav
Guterius. Ja, här då tydligen. Det var Kalves tredje, va? Ja, det var det. Det är 23 poängen på Colin Henry. Ellis till Kalve. 18. Tuff skott. Ja, fantastiskt skott. Charles Barton. 19 poängen på Charles Barton. Och så får Gordon Henry sin tredje foul. Henry. Willis med bollen, Martin. En pass det där till Kalle som var ju lysande. Så man får en assist för den där i statistiken. Missförstånd i passningsvägarna för Jämtlands del. Det är 5 minuter kvar utav den tredje perioden när det är timeout. Underläge 42 Jämtland 64. Och det blev som vi befarade att Sundsvall glider ifrån mer och mer. Ja, de Sundsvall spelar jättebra. Ja. Tycker jag. Och Jämtland får inte riktigt produktion från någon annan än Colin Henry. Johan har gjort 23 poäng av 42. Så att ja. Det är produktion från några fler händer. Och det är klart, då går de kort om folk. Så att det är, men någon till behöver kliva fram. Ja, definitivt. Chabot som brukar kunna göra poäng har inte gjort ett enda poäng än. Nej, han har haft en tuff. Jag tror han är noll av... Han måste vara 0 av 6 eller någonting idag från, ja, från golvet. Och det är ju inte godkänt såklart. För en spelare av hans kaliber. Nej, han är vanligtvis en väldigt bra spelare. Definitivt. Duktig skytt och en poäng. Ja, då. Så att... Brukar ligga på 2-siffrigt. Ja. Sundsvall sätter bollen i spel genom... Beringsson till Willis. Willis. Barton. Jag har fått en mismatch här. Ja. Han kan hoppa också den lilla korte Colin Henry. Ja, han är lirare. Tredje fallet för Raymond Willis. Dragons fjärde långfall. Willis tredje fall, ja. Ja, det är så fort när Najee White börjar backa ner mot korgen, då styr Sundsvall så att han ska få gå mot baslinjen. Ja. Och sen kommer de att komma med en stor kille där och dubbla. Och där hittar de rätt med den andra rotationen också, så Kjell kunde sno bollen. Ja. Bra försvarsspel. Mycket bra. Och
Stefan Sivkovic kommit in för Henrys 25:e poäng i matchen. Eriksson lägger i sina sjätte. Nu måste det hända någonting här. Ja. Ja, det var bra det där också. Skåpa in dem bakifrån. Flankan. Ja, den där skruvar ni. Ja. Så nu är han lite för nära. Ja. Det var lite för aggressiv Stefan Sykvist där. Han var det. Kast körs bortom från på Niklas Larsson från Sandberg. Marcus Lundström går in till Jämtland. 20 poängen för Charles Barton. Ja, mycket bra. Ja, fantastiskt bra match han har gjort. Bra beslutsfattning. Ja. Gör verkligen rätt saker vid rätt tillfälle. Har kastat bort någon boll här som Karin Händler har snott, men annars har han varit felfri tycker jag. Ja. Sinkovic. Och han säljer sina första två poäng. Det där för Sabo. Bra jobb av Sivkovic i försvarsspelet. Mycket. Ja. Det var 24, nu är det nere i 18. Ja. 2.45 var det av den tredje perioden. Så här, kan man få en liten run här, få några bra stopp, så springa in några poäng och kanske komma ner runt 12 då. 10-12, ja. Ja, visst, det finns en, de kan vara där och napsa igen. Klart, det kommer att ta mycket kraft och energi och precis om man kommer nära slutet så orkar man kanske inte, men ja. Så jag har vunnit någonting här. Ja. 83-38 har jag. Det ser mörkt ut på... Ja. Avbryta bänken. Ja, det är ja. Också en annan lotteri igång idag som gynnar Jämtlands utvecklingslag. Priser ifrån Barricade, 5 stycken, på lott nummer 92, 22, 64, 56 och nummer 10. 92, 22, 64, 56. Ja, då kör vi de sista 2.45 av den tredje perioden med Sundsvall i rollen. Willis. Eliasson. Beringsson. Willis. Gör bort sig själv. Jämtland kommer då. Karl Henry. Den var inte White med på. Den var bara snygg om han hade... Ja, det hade varit snyggt. Man hade Niklas Larsson där sopren på 3-poängslinjen där bara med en enkel bröstpass. Så det var... Ett bättre alternativ hade ja, det varit. Ja, helt klart. Barton, Eliasson, Kalve, Willis och så på Sivkovic. Sin första fall och så är det fem lagfall så det blir kast för Barton. Så kast för Barton. Mm.
Roman Zivkovic. Henry. Och det är, ja. Så drar White på sig. Neji White. Straffkast. Hans andra foul. Bergson på straffkastlinjen. Då byter Kalve och in kommer Jesper Eliasson istället. Eliasson får foul, men 20 tag ger Niklas Larsson. Så de Sundsvall är fem lag foul. Och Niklas på straffkastlinjen. Det är ingen riktig publikvas. Nej, det är inte det. Straffkast är ju kanske det minst attraktiva med basket. Om det inte blir det slut. En trea från Niklas Lövgård. Willis trängt läge stoppar i 2 poäng. Hans 8:e poäng. Nej, det var ett ben med där. Alldeles rätt. Såg jag ända hit, fast jag har glasögon. Har vi byte i en plan. Karin Henry ut och Gustav Hansson kommer in. Karin Henry. Gustav Hansson. Byte i Sundsvall. Bergson ut och André Nilsson är som kommer in, ja. Till Paris. 2 poäng. Zivkovic. Niklas Larsson. Spelar väldigt bra och håller ifrån och så fort Jämtland kanske får någon liten vittring så har de ju haft några då har vi 25 000.
enda bollverkan, även från så pass långt håll som halva plan. Tack Viktor för ett härligt försök. Tid på skottet kommer tillbaks nästa match. Ja, då har vi då 10 minuter effektivt kvar. Vi tar matchen. Sista utlottningen som vi ska redovisa. Middag för två på innerfickan. Till det en som har köpt program för lag. Ska sätta bollen i spel. Det är då Daniel Eliasson tillbaka till Willis. André Nilsson, det är Barton. Eliasson, Jesper. André Nilsson vänder runt och hockar i 2 poäng. Och det är Olle Lindqvist inne. Lundqvist inne för Jämtland. Kommer baseline screen. Dubbling här. Går in. Ute missar. I Sundsvall tar retur då. Willis. Jämtland. Kast Olle Lundqvist. Straffkast Olle Lundqvist. Sitter det första. Sätter också det andra. Det är ställningen 59 Jämtland, 78 Sundsvall. När Willis för upp bollen för Sundsvall. Eliasson. Willis. Jämtlandsboll under sin egen korg där. André Nilsson fick den över kortlinjen. Ta den händer då. Mattias Markusson. Bra tack av Corin. Bra pass. Ja. Två enkla. Eliasson. Och Niklas Larsson. Olle Lundqvist. Var det Olle Lundqvist? Ja, precis. Nya straffkast för Olle Lundqvist. Fjärde fallen då på Daniel Eliasson. Olle sätter sitt första. Och därmed blev han då 100% från straffkastlinjen i alla fall. Och dessutom var han nära att sno bollen där för Guterius. Men Chabo får sin tredje foul. Tredje foul,
Håller boll, jaha. Det innebär att det blir Jämtlands boll. Ja. Ola Lundqvist då. Tickar in. Henry. Markusson. Den Sabo tar i turen. Mattiasson. Mattias Markusson gör sin 8:e poäng. Och då undrar man ju varför de ska vakna i den sista perioden. Det kan man ju undra. Här kom det här lilla momentumet som de fick här med lite straffkast och några stil. Solsson bort, shot bort och slarva lite grann. Och, som sagt, genast om det var 7-0 eller sånt där, så då går det fort. Ja. Det gör det. Gäller att bibehålla det här nu i resten av matchen. Nu är det 10 poäng och det kan gå. Det är fullt möjligt. Det är absolut inget problem. Och det är klart, det har tagit lite krafter nu att ta sig dit, men det. Vi får se hur Sundsvall svarar på det här nu. Ja, det är ju ändå 7:30 kvar, så ja, att det kan faktiskt bli match. Ja, men absolut. Det här är inte för långa vägar av det. Kommer från Sundsvall. Kalve. Tillis. Se här, de kommer säkerligen att söka bakom här. Men han var på linjen där. Ja, det kändes som att han var på linjen. Ja, domaren blåste inte, fast han såg så bra till. Men han där igen. Bergson. Ja. Det är ju fantastiskt bra gjort av Martin. Ja, det är det. Två gånger i rad. Men det är ju otroligt slarvigt av Sundsvall också. Ja, verkligen. Se om han är för trött nu för att få drackas. Ja. Bergsons fjärde personliga frågor i straffkast och 9:e poäng. Man gjorde illa sig lite grann när han ramlade. Ja, jo, ja. Ja. Poäng, Colin Henry. Men det var en ivrig. Får sin fjärde foul. Inte bra. Och det var Kamma Dyrbort. Sen var den kanske lite tveksam. Men det kändes som en 50-50. Ja. Ja, det krävs så lite. Ett sånt här momentum att någon gör någonting bra så får övriga gänget tända till. Exakt. Och publiken för den delen också. Perius, Arve, Eliasson, Martin. Betydligt
mer aggressiv försvar också. Ja, verkligen. Det kändes... Ja, han söker ju straffkastet. Ja, det gör han. Det är ju inga snack om. Men det är lite, man ska inte vara där och fingra när skottklockan är nere på 5 sekunder och hålla händerna i styr. Ja. Morton, han gör säkerheten själv från straffkastlinjen. Han gör där sina 24 poäng i matchen så här långt. Och där kom också den 25:e poängen. Ja, 9 poäng upp. 6 minuter kvar. Ja. Nu ser man kommer från base, den här Sundsvall. Nej. Stämmer inte för Sabo idag. Ja, det är ju bara så här. 2 poäng på Guterius. Hans 8:e poäng i matchen. Guterius, 9:e poäng. De har varit trygga från straffkastlinjen idag. Ja, man var det. Och där kom också den 10:e poängen. Och det är 11 poäng upp för Sundsvall med 5:10 kvar. 73-84. Tveksamma dumflut. Ja. Nej. Ja, det är otroligt att en domare står in till och inte kan avgöra det där. Ja. Utan de på mitt plan dömer åt andra hållet. Ja, ja. Ja, det brukar jämna ut sig i och för sig, men... Mycket duktig denna kalve. Jag tror att han har missat en layup på hela dagen. Nej, jag tror inte heller det. Han var... Manny White. Hans 11:e poäng. Där kom inte Sundsvall på baseline med sin rälvförsvar. De hade nog lyft upp den någonstans. Det... Jaha, då Bäringsson där och skär tillbaka med det. Och nu är stöld över hela banan här. Matchen lever fortfarande. Ja. Ja. Ja, men... Ja, ja. Det var en väldigt tilltrasslig. Ja, verkligen. Det hade kunnat varit bakom spel, men man såg väl att Karin Henry petade över den på andra sidan. Och... Kom igen nu! Fan vad dåligt!
Nils Marcusson in i fjärden. Berensson med bollen. Kalve får en foul. Det är hans fjärde foul i matchen. Sen är jag med. Jämtan orkar. Jag är kapp, men nu har Sundsvall lite förproblem här också. De har ju det. Kalve och Bäringsson. Står och Eliasson. Ja. Gustav Hansson har gjort ett fantastiskt bra jobb på Barton. Mycket bra. Ja, han har gjort det mycket bra. Ja. Andy White, hans 15:e poäng. Det blir Sundsvall lite stillastående i anfall när ja. Trots Barton ska göra det lite grann själv. 3-0-3 kvar, det är 7 poäng skillnad mellan lagen 79 Jämtland, 86 Sundsvall. Och jag trodde inte i min vildaste fantasi att det här skulle kunna bli en match utav det här, men det har det ju blivit. Absolut, och det är Jämtland att gneta på. De har spelat bättre och bättre försvar ju längre matchen har lidit. De har fått lite momentum här och där och fått upp energi lite grann som grupp. Och lyckas gnaga sig kapp nu. Det har tagit lite krafter, så förhoppningsvis så har de, kan de mobilisera om det här de sista 3 minuterna så det inte rinner iväg. Men de måste ha fått massor av energi utav det här. Helt klart. Hur mycket darrig på manschetten är Tommy Hansson där nere när han pratar med grabbarna nu? Tommy är ju rutinerat där, som har varit med länge, så han är nog ganska lugn tror jag. Och det är klart att de har ju några killar som har varit med ett tag och lirat, så att det... Ja, rutin finns ju där. Rutin finns det i Sundsvall, men det är klart att det är alltid jobbigt när man har ledat mycket och sen så är det andra helt plötsligt som kommer till kamp. Precis. Det är svårt att tända om igen. Ja, dessutom så har man både Kalve, Eliasson och... Och Bäringsson på 4 foul. Jämtland har ju Corin Henry och Stolt Trabo också. Ja, de har ju det i och för sig. Det ligger inte för nära nu här, för då kommer... Det är vad Jämtland vill göra. Den vill inte i. Ganska tufft skott. Ja, det var det. Även en betydligt större spelare. Men han har trots allt gjort över 30 poäng idag, så det är klart att det är Corin Henry som ska göra att... Ja. Gustav Hansson. Bra på sig foul. Och det var inte rätt person att foula heller direkt. Nämligen Charles Barton som har varit helt effektiv från startkastlinjen. Charles Barton, Raymond Willis, utgick till Sundsvall. 2:20 kvar till matchen. Kommer Willis in då istället för Guterius. Barton sätter i sin 26:e poäng. Och där kom också den 27:e poängen i matchen. Den där är han som har bollen nu. Gjort 32 poäng så här långt. Och så ger de Nadji White. En offensiv foul. Ja, nu tittar inte jag just där, men det känns... Det känns... Ja. Hans fjärde foul i matchen.
Gustav. Mycket bra försvar av Gustav Hansson. Ja. Och där åker Eliasson ut. Hans femte foul. Daniel Eliasson får sin femte foul. Två kast för Corin Henry. Straffkast för Corin Henry. William Gutierrez kommer in till Sönsvall. Och ena tavlan har slocknat, men det ska vara 1.46 kvar. Ställning 79-88. Det är alltså så att den ena tavlan här har kollapsat lite grann. Nu kommer den tillbaka till det här. Ja, nu kommer i alla fall resultatet där och då ska vi ha tiden. Det är gamla grejer här, Lennart. Ja, det är det. Vi måste köpa nytt nu när det blir ny hall. Ja, två kast i alla fall, Corin Henry. Poäng 33. Och poäng 34. Vi har 1.46 kvar på matchen. Salve. Viterius. 18. Nu låter man egentligen bara. Ja, och där står White, men ja. Två poäng på Kalve. Hans 16:e poäng i matchen. Två poäng på Anders Kalve. Corin Henry 37 poäng sannolikt. Under Kalve. Eterius. Vi får Chabo. Sin femte foul. Så Chabo får sin femte foul. Det var nära där att de hade kunnat fått den där stilen där också, så ja, hade det varit kunnat hänt grejer, men nu att de har ju inte missat så mycket straffkast än så länge som. Nej, de har inte det nu heller. Det är bara 42 sekunder kvar. Beringsson sätter i första straffen. Det gäller att få upp ett snabbt skott här nu och faula så fort som möjligt. Ja. Och så vill inte målen in, men det var ju alldeles rätt att det var en. Gustav Hansson, 2 poäng. Och så stoppa klockan, och så stoppa klockan. Så stoppa klockan. Den där G. White ville inte göra det när han hade 4 fouls. Ja, visst. Det är klart i det här läget så det måste stoppas. Klockan måste stoppas. Ja. Ja, visst. Det gick ju alldeles för långt. Det är en som missar första. Bjerke har någon timeout kvar, att han har en kvar kanske. Han tar en om vi sett. Och även den andra. Och nu måste vi ha ett snabbt skott här. En snabb trea. Ja,
Ja. Där var det väl kört kanske. Tolv och en halv sekund kvar. Och vi har Willis nu på straffkastlinjen. Sätter i det första. Ställning 86-92. Sätter även det andra. Hans tionde poäng i matchen. Minus på fjällarna. Får två sekunder kvar. Timeout. Ja. Ja, det är inte omöjligt. Nu är det 7 poäng, det är 11. 12 sekunder kvar. Det är klart, det är inte omöjligt, men det är extremt svårt läge för Jämtland. Ja, det är det. Nu darrar det berg som lite grann, men i övrigt så har det inte funnits någon tendens till att Sundsvall darrar på straffkastlinjen. De kommer säkerligen att se till att rätt kille får bollen också vid nästa inkassa. Typ. Ja, ja. Vi får se. Ja. Bollen är rund. Den är ju det, som bekant. Hur som helst så tycker jag att de har rest sig ur askan i alla fall egentligen. Ja, verkligen. Verkligen. Det började med ett väldigt tufft man-man-försvar över hela banan. Ja. Där de fick Sundsvall att börja ta lite dåliga beslut. Som gjorde att de kunde börja äta sig kapp. Och sen fick de lite momentum när Markusson också tog de här två raka stilsen där. Som gjorde att både publiken gick igång och spelarna. Ja, det är sånt där som behövs för att tända till ett lag. Kvällens publiksiffra, 914 personer. Tack för det. Matchens lirare, utsedd av media, som vi presenterar tillsammans med 06. Matchens lirare i Jämtland idag och kväll är Corinne Nyberg. Markusson drar på sig en fjärde foul. Och två nya kast för Willis. Markusson straffkast Raymond Willis. Och där satt då Willis 12:e poäng i matchen. Noll komma två sekunder kvar och där var matchen över. Vi slutar då 86 för Jämtland, 95 för Sundsvall och då säger experten Stefan Helgen följande. Sundsvall vinner helt rättvist. De var ett bättre laget sett i hela matchen tycker jag. De gjorde egentligen tre stabila perioder och sen fick Jämtland vittring efter en väldigt, väldigt, väldigt bra period. Jag har 37 poäng från ryckte upp sig ordentligt. Men det var ju Sundsvalls start som bäddade för den här vinsten för deras del. De vann rätt. Charles Barton, ja, helt klart. Ja, det säger Stefan Hellgren. Och jag och Lennart Åberg tillsammans med vår tekniker Patrik J. Bjurström. Vi tackar för oss för idag. Och på återhörande om vi vill fredag den 8:e då vi Jämtland ska ta emot Borås på hemmaplan. Ha en trevlig söndag. Tack ska ni ha för den här gången. Hej hej!